så mycket. Så vackert det är med alla ljus. Och jag menar inte bara alla levande ljus, utan alla ni som sitter här som ljus. Så roligt och trevligt att få vara tillsammans så här på annandag jul. Jag har längtat efter den här dagen, för det är så roligt att få sjunga julsånger. Och extra roligt är det att få göra det tillsammans med mina musiker som jag kommer att presentera lite längre fram i programmet. Jag hoppas att ni får njuta av kvällens sånger och kvällens budskap. Julen, den vill ge värme, den vill ge ljus och hopp. Och det finns så många sånger som är så fantastiska. Vi ska fortsätta med en sång som det finns många som tycker att det här är den finaste adventssången som finns. Men från början var den inte skriven som en adventssång. Den var skriven som en folkmusiksång för fiol. Och det var Kalle Moreus bror Per-Erik som skrev den här sången. Men sen lite senare så satte Py Bäckman en text till tonerna. Och den texten, den har ett adventsbudskap. Så nu går vi tillbaka lite i tiden och sjunger om advent. Som förut. Och jag sjunger
väldigt, väldigt roligt att vara tillbaka här också i Norra Sandsjö kyrka. Jag försökte leta reda på när jag var här senast, men jag hittade inte i all hast. Är det någon som vet? Det finns, brukar finnas sådana här som alltid har koll på allting när det hände. Jag tror att det är 2-3 år sedan och så inser jag att det var 7-8 år sedan. Men så är det väl för de flesta kanske. Men det är väldigt kul i alla fall att vara tillbaka här. Och jag vill presentera mina musiker lite närmare också. Jag börjar med Daniel längst bort här som sitter vid flygeln. Ja, du har ju lite rötter här, eller hur är det? Ja, min pappa är född i Bodafors. Du får nog tala högre om folk ska höra. Jag har en far som är född i Bodafors. Ja, ja, en far. Vilket hörn har ni nu då? Korsning i varen? Allégatan, Köpmangatan. Jag har hört. Ja. Daniel och hans familj är musiker allihop, höll jag på att säga. Och Daniel är en fantastisk pianist. Har spelat piano hela sitt liv, får man väl säga. Han leder en kör som heter By Grace. De kanske ni hörde till exempel när prins Carl Philip och Sofia gifte sig. När de sjöng tillsammans med Samuel Ljungblad. Och sen är han med i alla möjliga andra konstellationer. Han åker då och då till USA med olika körer och är väldigt engagerad. När han var 19 år, var det det? Då ringde telefonen en dag och då var det Cindy Peters som ringde och behövde en pianist och undrade om Daniel ville spela med henne. Och sen spelade ni ihop, ja fortfarande gör ni det ibland, inte så ofta längre, men sen dess. Över 20 år är det i alla fall. Så jag är väldigt tacksam och glad att Daniel vill spela med mig. Så ge en varm applåd till Daniel Stenbäck. Och vid min sida här så sitter Magnus som vi har fått, jag har fått glädjen att jobba med Magnus nu i ganska många år. Över 10 år i alla fall. Vad kan det vara? Det är nog mer. 13-14 är det väl då. Och Magnus, han är den som ser till att allt är på plats där det ska vara. Att ljudet hörs och att alla musiker kommer och sådär, håller ihop det. Det är fantastiskt skönt att få jobba med Magnus. Han kommer från början ifrån Mullsjö, ganska nära Habo, där jag kommer ifrån. Och vi är båda västgötar, det är vi väldigt stolta för. Men sedan många år tillbaka så bor Magnus i Stockholm. Fast nu har han köpt sig ett missionshus utanför Mullsjö på landet. Och där har han byggt en studio och en lägenhet. Och där kan man göra massvis med fina inspelningar. Och flera av de musikvideos nu som börjar rulla på nätet är inspelade hos Magnus. Och nu för inte alls länge sedan var vi även på konsert där i missionshuset. Då hade du lyft in alla bänkar igen. Alla de här kyrkbänkarna och så var det konsert med Samuel Ljungblad och Ahlgrens kapell. En fantastisk, rolig och härlig kväll. Ja, det finns mycket att berätta om Magnus, men nu tror jag vi ska ge honom en varm applåd. Magnus Ahlgren! Och så är det Oskar som är med och spelar olika slagverk. Det är väldigt roligt tycker jag att det inte bara är ett trumset som du har med dig, utan du har med dig massa annat istället. Skrammelådan, ja, precis. Hur är den låten nu, den där Jesus kommer? Det här låter så här, precis. Ja, den heter Jesus kommer. Det var ett fint namn. Och sen är det symboler och massa andra roliga saker. Oskar, han bor också i Stockholm, är från början Örebro. Mamma är från Nässjö, vad ser man på? Ja, då är lite rötter för dig här också. Och Oskar är ju den enda av oss som har ett riktigt jobb. För han jobbar på polisen med något hemligt som vi inte har en aning om vad det är. Men där är han i alla fall till vardags. Men han är också ute och spelar väldigt mycket. Han spelar bland annat i Ahlgrens kapell och med alla andra möjliga konstellationer. Och han heter Oskar Eriksson Uggla. Nu blir det bara Daniel och jag. Och vi ska fortsätta med en av de vackraste julsångerna som jag vet. För den talar så om julens budskap på ett sånt klart och enkelt sätt.
har ju alla som sitter här olika traditioner kring jul. Och julen är ju verkligen traditionernas helg. Vi åker till våra familjer ofta, inte alla, för en del ensamma. Ja, vi gör på lite olika sätt. När jag växte upp, då åkte vi på julafton, då var vi alltid med min mammas syster och hennes man. Och när det var juldagen, då åkte vi till pappas, till farmor och farfar och sådär. Och pappa, han hade 7 syskon och vi var, ja, när vi blev alla kusiner, det växte ju för varje år om man säger det i vissa åldrar. Och då var vi 22 kusiner. Och då brukade vi träffas 1 och så åt vi julbord. Och då spred vi ut oss i hela huset åt. Men sen när vi skulle dricka kaffe på maten, då knödde vi in oss allihopa i vardagsrummet hos farmor och farfar. Och vissa kusiner var lite äldre, hade börjat spela i vad man nu kallar kulturskolan. Eller då hette det ju, vad heter det då? Kommunala musikskolan hette det på vår tid. Så var det. Och så spelade vi lite instrument och så sjöng vi julsånger. Och pappas äldsta syster, hon satte sig ibland vid tramporgen där och spelade. Och så sjöng vi, för vi övade. För sen åkte vi till ett ålderdomshem som inte låg så jättelångt bort. Man sa ju ålderdomshem på den tiden. Och det låg i Ekedalen utanför Tidaholm. Och där framförde vi våra julsånger sedan. Och julsångerna då som vi sjöng, det var ju de traditionella. Och vissa som var duktiga på att sjunga, de fick sjunga solo och sådär. Och så var det, och så när jag blev tillräckligt stor, då fick jag min egen sång att sjunga solo på. Och det var ju väldigt stort. Och den här sången, den har alltid legat mig väldigt varmt om hjärtat. För det var ju liksom min sång, om man säger. Nu fick jag ju bara sjunga första versen. För sen skulle ju alla andra vara med i andra versen. Men det var ju ändå något. I alla fall en vers själv. Så jag tänkte nu när vi framför den så får ni jättegärna vara med och sjunga. Men ni får bara vara med i andra versen. Den första vill jag göra själv. Ett år var lite speciellt. Då var vi där och då hade precis Martin flyttat till det här ålderdomshemmet. Han var en av farfars goda vänner. Och då framförde vi vårt program. Och sen så plötsligt så var det 2 damer längst ner på sista raden. De satt och viskade med varandra. Och ni vet då för 40-50 år sedan hur hörapparaterna var. När man viskade och hade hörapparat så hörde ju alla i rummet vad man sa. Och så var det även denna gång. Så då vände sig Martin om som sitter näst längst ner till de här 2 damerna. Och så säger han, tyst på er nu. Nu sa hon den där armalösa invalidiserade tösa sjunga. Och då tystnade de. Och så lyssnade alla på mig. Gissa om jag var stolt. Och då tycker en del att, nej men hur kan man säga sådär? Men för mig var det en komplimang. För mig spelar det ingen roll om man säger att jag är invalid, eller om jag är handikappad, eller om jag är funktionsnedsatt, eller om jag är funktionshindrad, eller om jag är funktionsvarierad, som nu är det sista senaste ordet som det heter. Jag tycker inte jag känner mig dugg varierad när jag vaknat morgonen. Så funktionsvarierad, det har jag svårt att lära mig. Men handikappad är väl det ordet som jag använder mest. Det tycker jag är det lättaste. Men han sa invalidiserad, men det gjorde ingenting, för han sa det med sån värme. Och jag tyckte så mycket om att få ha den där stunden som bara var min. Så var med och sjung nu i andra versen, för den här sången, den kan vi. Över sjö och strand, skärma ur fjäll.
Oh,
Det är ju vackert med alla julsånger, men man somnar ju nästan alltså. Så man måste ju köra någon gospel här in emellan, så man vaknar till. Nu ska vi sjunga, eller jag ska sjunga och ni ska spela. Först en sång som heter Maria. Jag ska presentera den snart. Sen ska vi framföra Ave Maria, Bach Gounod. Och den här sången, den spelade jag in till en japansk julskiva. Och då var det en japansk producent och vi pratade om hur vi skulle göra den här sången. Och då så sa jag att jag skulle gärna vilja sjunga den på engelska. Den finns ju på massa olika språk annars. Men jag vill sjunga den på engelska för att jag ska förstå vad jag sjunger. Jag sjunger ju ibland på japanska, då förstår jag inte vad jag sjunger. Men det gör ju japanerna och det räcker ju. Men just den här vill jag sjunga på engelska. Och så började jag leta. Jag trodde säkert att jag hade den bland mina noter, men den fanns inte någonstans. Så då började jag höra mig för hos vänner som är operasångare, både i USA och i Tyskland och lite överallt. Men ingen hade någon engelsk text. Så då skrev jag till min producent i Japan och så sa jag att jag hittar ingen engelsk text, hur ska vi göra? Och då skrev han tillbaka att men du kan väl skriva en själv då? Och då var man ju lite sådär, vågar jag verkligen göra det på sån här traditionell, vacker, gammal sång? Men det tyckte han, så då vågade jag. Och då funderade jag på, vad är det jag vill uttrycka i den här sången som handlar om Maria? Jag är väldigt imponerad över det liv och att Maria, eller det liv som Maria levde och på det sätt som hon responderade på det som Gud bad henne om. Han bad henne föda kungars kung och herrars herre till världen. Och hon var en ung kvinna och ändå så svarade hon ja. Det var kanske för att hon var ung, hon vågade svara ja. Jag vet inte om man blir fegare med åren. Men hon svarade ja. Och för mig så är det imponerande och en förebild också för vad vi kan göra när Gud ber oss om saker. Och det tog jag fasta på, för hon lät Jesus födas till jorden och hon liksom öppnade himlen så Guds rike kunde komma hit till oss på jorden och frälsa världen. Efter den sången sen så kom jag att läsa en dikt utav Nils Bolander som heter Den dolde guden. Och efter det så blir det en utav julens allra mest kända sånger. Den finns översatt till väldigt många olika språk. Så ni kommer få höra japanska och engelska och svenska. Men först ska vi börja med Maria. Den är skriven utav en gotlänning som heter Thomas Boström. Han gjorde en musikal som heter Vildhonung som berättar om olika bibliska personer. Och den här fick vi vara ute och turnera med honom när jag gick i gymnasiet. Det är ju jättelänge sedan nu, med tanke på att jag är så ung. Det var väl fint sagt? Ja, det var bra sagt. Men i alla fall, så då var vi ute och gjorde den här musikalen som heter Vildhonung tillsammans med Thomas Boström. Och det var sån här oförglömlig erfarenhet och upplevelse som jag gjorde när jag gick i gymnasiet. Och den här sången Maria, den har sedan fått leva kvar i min repertoar. För jag tycker att den är så uttrycksfull att förstå hur Maria upplevde alltihopa. Så nu blir det en liten sektion här som handlar om Maria. Du lilla barnahand.
Oh, holy and divine.
Som kom till oss långt bort ifrån. Nog hade det gått att ordna med rum för en kulen kväll. Men hon verkade allt för enkel för att bo på våra hotell. Hon var inte ens gift med mannen som tiggde om nattlogi. Det hela verkade ganska skumt, så vi lät henne gå förbi. Men nog var det för ärligt värre att gå miste om en sån reklam. Det måste ju varit en mycket välkänd och högt uppsatt dam. När till och med himmelens stjärna kring Israels stall slog vakt. Är det ganska lätt att begripa det barnets konungsliga makt. Inför framtiden vill vi bemöta våra kunder mer vänligt än förr. Man kan aldrig så noga veta när en konung står vid ens dörr. Oh,
En del av er kanske får mun- och fotmålarnas kort och kalender i brevlådan. Och är det någon som får det? Ja, det var många. Vad roligt. Vi var åt lunch i Nässjö när vi hämtade Daniel och Oskar vid tåget. Och sen så åt vi vid lunch i Nässjö. Och då var de som vi köpte lunchen av, de sa, är det inte du som målar och skickar kort till mig? Och det är väldigt, väldigt roligt att få höra det. Hon var så glad för korten. Mun- och fotkonstnärerna, vi är en förening som har funnits i över 60 år och vi finns i många olika länder, nästan 70 länder, och vi är 800 stycken snart. Och antingen så målar vi då med munnen eller så målar vi med foten. Och här i Sverige så är vi 9 stycken i föreningen. Och den senast tillkomne som är med som stipendiat i föreningen, det är faktiskt Lars Mullback, om ni minns honom från televisionen. Han är född med en CP-skada och har producerat filmer och gjort olika saker. Det finns mycket att berätta om honom, det ska jag inte göra nu. Men i alla fall, så mun- och fotkonstnärerna, vi har också ett galleri i Stockholm som man kan besöka året om. Och där visar vi våran konst. Och för 11 år sedan, i maj månad, då hade vi en vernissage. Och då brukar jag sjunga. Och sen så hade vi Per Ragnar som invigde det hela. Och sen efteråt så satt jag och sålde skivor. Och då var det en man där i kön som köpte en skiva. Och han fick den signerad och han betalade. Och sen allt var klart. Då sträcker han fram och ger mig en Ted Gärdestad skiva. Och så säger han att jag är Ted Gärdestads pappa. Och jag tycker det skulle vara så roligt om du ville ta upp ett par av Teds sånger på din repertoar. Och då blir man ju alldeles varm i hjärtat. Och jag tyckte det var så fantastiskt. Jag åkte hem och jag lyssnade på den här skivan. Samtidigt som jag höll på att göra ordning min bok Våga drömma. Som skulle komma ut lagom till bokmässan i september. Men boken, den blev försenad. Så då satt jag istället i mun- och fotmålarnas monter och målade. Och då blev jag kidnappad till Här är ditt liv. Och det var Ingvar Oldsberg som kom runt hörnet med en stor bukett blommor och välkomnade mig till kvällens Här är ditt liv. Och idag var det lite roligt, för han ringde idag och önskade god jul. Och så bad han mig hälsa så gott till alla. Så då tänkte jag att då gör jag väl det. Så nu hälsar jag till er alla från Ingvar Oldsberg. Men i alla fall, det var ju en fantastisk kväll att få vara med Här i ditt liv. Och det var ju ingenting i mitt liv som blev så riktigt likt efter det. Så någon ny repertoar blev det ju till exempel inte. Och istället så kom ju våren blixtsnabbt. Och vi hade vår vernissage på vårt galleri i Stockholm på Bergshamra torg i Solna. Och Per Ragnar, han invigde igen. Och jag sjöng några sånger och så efteråt satt jag och sålde skivor. Och det var enormt mycket folk den här gången. Tack vare att jag hade varit med i tv. Och då var det en man där i kön som köpte en skiva och han fick den signerad. Och sen när allt var betalt och klart, då sträcker han fram och ger mig en dubbel CD med Ted Gärdestad. Och så säger han att ja, jag är Ted Gärdestads pappa. Ja, det är ju du, ja, sa jag. Jag tycker fortfarande det vore väldigt roligt om du ville ta upp ett par av Teds sånger på din repertoar. Så då gjorde jag det och spelade in en skiva som heter Ett ögonblick. Och på den så valde jag 2 stycken av Teds och Kenneths sånger. Sen för exakt 5 år, eller ja, inte exakt, drygt 5 år sedan, då fyllde jag 25 år som artist. Så ni förstår att i år har jag fyllt 30 år som artist. Det har inte gått att göra någonting på grund av den här pandemin. Så jag har inte firat alls i år. Men för 5 år sedan då firade jag. Och då gjorde jag en ny skiva. Och inför den skivan då åkte jag och hälsade på Kenneth och Arne, deras pappa, Gärdestad. Och det var ett fantastiskt möte. Och sen, och de, ja, Kenneth han visade mig runt överallt i huset där de hade haft studion och där de hade alla de här guldskivorna på väggen. Och Arne, han var alltid lika roligt att träffa. Han hade liksom en liten räv bakom örat och pliriga, roliga ögon. Och en väldigt varm och härlig människa. Sen den sommaren så gav jag ut den här skivan och Arne han hörde den innan han sen dog den sommaren. Och sen sommaren därpå så dog Kenneth. Men jag är väldigt glad att jag fick lära känna dem. Och minnet av dem finns kvar genom sångerna. Och den senaste skivan den heter Lyckliga dagar. Och på den skivan så har jag hälften av sångerna Ted och Kenneth Gärdestad. Och hälften av sångerna mina egna.
Och efteråt här så finns skivorna att köpa. Om ni vill köpa en försenad julklapp kanske. Eller vara förberedda till nästa år i god tid. Då kan ni köpa skivan Lyckliga dagar. Eller så köper ni, den kostar 150 kronor. Sen finns det en 25 år med Lena Maria som är med mina andra skivor som jag gett ut tidigare. Det är 3 skivor med 45 låtar totalt. Så det är bästa av mina bästa. Och den kostar 200. Och sen så har jag några gamla skivor med mig också som kostar 100 kronor. Och jag signerar ju naturligtvis allt som ni vill köpa. Och så går det bra att betala på alla sätt. Kanske inte faktura, det är så bökigt att skriva allt. Men kort eller swish eller kontanter går bra. Nu är det slut på reklam. Man måste ju alltid ha en reklampaus i allt nu för tiden. Så det har vi haft nu. Men nu ska vi avsluta den här aftonen med... Nu borde jag vara en man. Då vet ni vilken låt det är. Den här sången den ska framföras av en man tycker jag egentligen. För den är så pampig och den är så vacker. Och den här sången den innehåller verkligen både julens budskap och hela Jesu liv och hela det kristna innehållet. Att vara medmänniska, att visa kärlek, att ta emot Guds gåva Jesus och hans kärlek och hans frälsning. Och nu kan jag ju inte önska god jul för den har ju redan varit. Det känns lite konstigt att sjunga på annan dag, men jag får önska ett gott nytt år. Och att det blir ett välsignat och ett fint år. Där vi kan fortsätta att mötas. Och där pandemin utrotas. Och där vi får ha det riktigt bra tillsammans. Och tack så jättemycket för att vi fick komma hit ikväll. Verkligen, verkligen trevligt. Oh, shit.
säga ett stort och varmt tack till våra duktiga musiker och vår duktiga kameraman. Vi vet ju att ni ska åka med er syn i Lovberg och igår när jag klädde på tåget så sa de välkomna hit, vi har både kaffe och apelsiner i bistron. Sen var allt annat slut. Så vi tänkte skicka med lite grann, ett litet tack till er allihopa. Och om vi klappar riktigt bra, visst kan ni väl köra någonting mer. Thank you.
stort tack! Jättetack för denna kväll! Tusen tack!